Hallihallå! Hoppas allt är bra med er. Idag är det bara jag här. Gustav är och jobbar. Men jag tänkte att vi kan ha kul utan honom. Gud, jag har varit så nervös för den här videon. Jag ställde frågor till er på Instagram om vad ni har för fördomar om mig. Och egentligen så borde jag ju inte ta åt mig av era fördomar. För det är ju inte säkert att det är sant. Det behöver ju inte vara så. Men det är ändå så här den bilden som vissa har av mig. Så det ska vi göra, och medan vi gör det så ska vi öppna den här. Videon är nämligen i samarbete med Kicks. Och alltså, jag är så glad över att ha ett samarbete med Kicks. Alltså, Kicks är min to-go-to butik när det kommer till allt med smink och hudvård. Jag älskar Kicks. Alltså, jag har handlat på Kicks så länge jag kan minnas. Jag är till och med guldmedlem. Men idag ska vi öppna deras kalender. Deras beautykalender. Alltså, vem vill inte ha beautyartiklar en gång om dagen hela december? Vissa av er kanske tycker det är jätteläskigt att jag ska spoila, men jag tycker typ att det är en bra grej, för att ofta så köper man kanske kalendrar och så vet man inte riktigt vad det är i, och så känner man nej, eller så känner man ja. Men vi ska i alla fall öppna den här tillsammans, och jag älskar det här. Vi har gjort en sån här video innan för några år sedan där vi öppnade hur många som helst, och jag tycker det är så kul att få öppna allting på en gång. Jag menar, det är ju samma sak med chokladkalendrar. Vem klarar ens av att äta en choklad om dagen? Innan vi sätter igång så ska jag bara säga att den här kalendern kostar 449 kronor och har ett värde på 1400 kronor. Så det är inte bara kul att ha en kalender och få öppna varje dag, utan det är också prisvärt, för att man får mycket, mycket mer för pengarna. Jag kommer lägga en länk ner i beskrivningen där ni kommer direkt till Kicks hemsida om ni vill klicka in den här när videon är slut. Och jag måste först säga att jag tycker att den är väldigt, väldigt fin. Alltså, gud, jag är så taggad. Alltså, jag fick hem den här för några dagar sedan, och den har legat här, och jag har bara känt att jag vill öppna den nu. Men jag har väntat. Nu öppnar jag lucka 1 här. Nu kan inte jag vänta längre. I lucka 1 så finns det, och gud, jag har alltid så svårt för det här med mina naglar, en hårspray. Det är en soft hold, och det älskar jag, till mina lockar. Jag hatar att ha en hård hårspray när jag typ gör såna här lockar, för då tycker jag att håret ser så stelt ut. Jag vill liksom att det bara ska sväva, men att man ändå får hold på det. Den här är perfekt också att ha med sig i väskan. Första fördomen då. Jag var ju som sagt jättenervös först när jag skulle fråga, för jag tänkte, men gud, vad tycker de om mig? Alltså, jag blev så nervös, men så tänkte jag, nej, vi kör. Och sen så kom det typ bara in så här: du verkar så snäll, du verkar så söt. Det verkar som att du är omtänksam, du är rolig, bland annat. Alltså, bara massa komplimanger typ. Jag tänkte, men gud, någonting måste ju folk tycka om mig. Men sen började det ramla in lite grann. Så att jag har verkligen fått suttit och letat efter typ dåliga fördomar som är kul för er att höra. För att jag kan tänka mig att ni inte vill se en hel video där jag sitter och bara, ja, ni tycker att jag är snäll. Ja, det är sant. Eller det är falskt. Utan ni vill ju höra lite smaskigt. Alltså, ni vill ju ha lite som jag kan bita tag i. Så att jag har verkligen fått suttit och letat efter det. Men jag har hittat, och det går lite ett mönster. Och jag vet inte om det här är folk som har följt mig länge, eller om det är folk som har följt mig ett kort tag och fått den uppfattningen nu. Jag har ingen aning. Men det ska bli skönt att få säga att allt inte stämmer. Att du bara bär märkeskläder. Det är verkligen inte sant. Jag tror jag använde typ lite mer märkeskläder när jag var yngre. Typ kanske 18 där någonstans. Då tyckte jag det var jättekul med märkeskläder. Men det växte liksom bort. Alltså, jag använder inte, jag kanske äger typ, nej, men alltså 10 märkesplagg. Sen så gillar jag ju att köpa väskor när jag har möjlighet. Och jag kan köpa liksom lite dyrare skor eller någon dyrare jacka typ. Sånt som man använder hela tiden. Men typ en t-shirt eller liksom en tröja så, det är väldigt, väldigt sällan. Lucka 2, den har vi här uppe. Gud, det känns som att jag har suttit och kollat på den här kalendern när jag vet exakt vart luckorna är någonstans. Ett nagellack som heter Make the Mauve. Make the Mauve. Det är väl mauvefärgat, eller mauvefärgat. Jag vet inte riktigt hur man säger det. Men det är skitsnygg färg. Den är liksom lite lila. Ja, väldigt dov lila typ.
Jag själv tycker att det är så himla tråkigt att köpa nagellack. Jag vill alltid ha nagellack hemma, men jag vill inte köpa dem. Så att få det i en julkalender är perfekt. Och jag tänker att vi öppnar lucka nummer 3 direkt. För att jag kan inte vänta. Här nere, men gud, jag hittar dem verkligen på en gång. Oh my god. Ett lipbalm. Alltså det är det bästa som finns. Lipbalm är någonting som jag, eller läppbalsam, är någonting som jag är beroende av. Jag kan inte få för många. Det här är ett organic lipbalm med smaken spearmint. Jag gillar ju inte mint så mycket, men de enda tuggmina typ jag brukar äta är faktiskt spearmint, för att den är lite mildare. Ja, så fräscht. Det är verkligen spearmint. Nu har jag läppglans på mig, men gud vad fräscht att ha mint på läpparna. Nästa fördom om mig är att jag är jättedryg. Alltså jag antar i verkligheten då. Och sen så har hon skrivit, men jag vet att hon inte är det. Men det är kanske en fördom hon har haft om mig. Och jag är verkligen inte dryg. Jag ska säga att jag kan vara dryg. Om du testar mig. men alltså jag skulle aldrig vara dryg bara för att. Om jag inte heller har PMS. Då kan jag vara väldigt dryg och irriterad. Men alltså generellt som människa, absolut inte dryg. Jag är snarare en sån som typ tycker så bra om alla tills de bevisar motsatsen, att jag kanske är lite överdriven och glad och snäll egentligen. Tycker jag. Och jag tror att de flesta tycker det också. Jag brukar få höra att jag är ganska positiv och glad liksom. Så att, absolut inte dryg. Nej. Det är jag inte. Okej. Nästa lucka nummer 4 har vi här nere. Nej men alltså det känns typ som att de har tagit saker som jag verkligen behöver. Såna här snoddar, det är det enda jag använder. Jag skulle typ aldrig använda en vanlig tofs. En vanlig rund tofs. De här tofsarna är ju så himla bra för att om du sätter upp håret, ni som aldrig har testat. Om ni sätter upp håret så får ni inte den här kanten om ni skulle släppa ner igen. Plus att det inte sliter lika mycket på håret. Lucka nummer 5 har vi här. Alltså hallå, hur mysigt är det inte att vi börjar gå mot juletider då? Alltså jag tycker ju att hösten är skittråkig. Men just det här, när jag sitter där och öppnar en adventskalender. Alltså december är ju ändå så himla mysigt. Man kan julbaka, man kan öppna kalender varje morgon. Äta lussebullar eller lussekatter kanske heter. Och liksom bara mysa typ. Det är en riktig mysmånad. Här har vi en snedskuren borste. Och det här är perfekt hörni. Om ni inte har en snedskuren borste. Den är den bästa borsten. Det är den man behöver i sminkväskan. Jag använder snedskuren borste både till att göra skuggad eyeliner till exempel. Den är väldigt väldigt lätt. För att den är så tunn. Men även till ögonbryn. Är snedskuren borste toppen att använda och sen kunna göra små strån med. Lucka nummer 6 har vi här, precis bredvid. Vad är det här? En spegel. En liten spegel. Alltså, jag tror inte ni förstår hur länge jag har velat haft en sån här men aldrig liksom tänkt på att köpa det. Det här är det perfekta att ha i handväskan. Alltså, alltid bara kunna kolla till. Nej men gud! Jag älskar den och man kan verkligen stänga igen den ordentligt. Den har en vanlig spegel och en nej men alltså gud, det här är så bra. Nej men alltså det här är så bra hörni. Det här är enkelt men så jäkla bra. Nästa fördom ni har om mig är att du spenderar mycket pengar. Ja, alltså jag antar typ att jag gör det. Jag spenderar ju inte mer pengar än vad jag har råd med. Men ja, jag spenderar nog ganska mycket pengar. Alltså jag reser ju väldigt mycket och sånt. Så att mycket pengar går åt till det. Och sen så är jag ju lite av en shopaholic. Jag skulle nog erkänna det. Jag har dock blivit bättre genom åren. Det ska jag säga. Det måste jag ge mig en klapp för axeln på. Eller för. Men ja, jag tror faktiskt att jag spenderar ganska mycket pengar. Ja. Tyvärr. Okej, nästa look. Har vi här. I lucka nummer 7 så har vi en ögonkräm. Nej men alltså, jag hatar att köpa ögonkräm. Alltså det är det värsta jag vet. Att lägga pengar på. För att de känns så små och det känns så onödigt. Men det gör så mycket. Så att jag köper ju alltid ögonkräm ändå. Men att få en ögonkräm så här, eller få. Men det känns ju typ som att man får det.
Alltså så himla bra. Jag har faktiskt aldrig testat den här. Den heter Turn Back Time Eye Cream. Och är då från Kixmärke. Gud vad kul att testa. Ska vi köra en till fördom direkt då. Det här har lite också med pengar att göra. Och det är att jag är bortskämd. När jag var liten så var jag jättebortskämd. Min mamma och min mormor och morfar skämde bort mig jättemycket. Jag kommer ihåg typ när jag träffade Gustav. Vi kunde köpa typ, eller jag kunde köpa typ räkor med Joli 3 gånger i veckan för typ så här 300 kronor per gång. Och inte förstå värdet av pengarna. Jag tror att så här, eftersom att jag var så himla bortskämd och fick typ allt jag pekade på, så fick jag inget liksom begrepp om vad pengar var. Jag hade ingen aning om hur mycket 100 kronor var eller hur mycket 1000 kronor var. Eller vad man liksom var tvungen att göra för att få de pengarna. Förstår ni vad jag menar? Så att, ja, jag var jättebortskämd när jag var liten. Och det skyller jag på mamma mest. Men idag skulle jag inte säga, jag kanske skämmer bort mig själv mycket. Men jag är ju inte bortskämd av någon annan. Jag kanske är bortskämd av att jag har mycket bra vänner, att jag har Gustav, jag har min familj, jag har ett fint hem. Alltså på så sätt är jag ju bortskämd och jag har möjligheten att typ resa och jobba med det här. Men jag är inte bortskämd på det sättet att jag får allt jag vill ha av någon annan typ. Utan jag jobbar ju själv och tjänar mina egna pengar och ja, på så sätt kanske skämmer bort mig själv lite. Men jag ska säga att som jag var när jag var liten, absolut inte. Jag skulle inte säga att jag är en bortskämd person. Även fast kanske tendenserna kan sitta kvar lite och att jag skämmer bort mig själv på så sätt. Men nej, bortskämd skulle jag nog... Jag skulle inte säga bortskämd, men I've been there. I lucka nummer 8 hittar vi en ögonfransböjare. Jag använder faktiskt inte ögonfransböjare supermycket. Eftersom att jag alltid har lösögonfransar på mig. Men det är ju perfekt om man inte använder det. Alltså, om jag inte har lösfransar, då skulle jag aldrig gå utan ögonfransböjare. Men har jag fransar så har jag inte det. Lucka nummer 9 har vi här nere. Hårnålar. Alltså vanliga hårnålar. Jag vet inte när jag köpte hårnålar sist. Men det är någonting som jag typ letar efter dagligen. Och varje gång typ någon är här så bara, har en hårnål? Och så säger jag nej, det känns typ som att de tror att jag ljuger. För att vem har inte hårnålar hemma? Men jag har faktiskt inga, så det här är superbra. Nästa fördom är att jag är rädd för typ alla djur. Jag älskar ju djur. Men jag är rädd för alla insekter. Alltså jag brukar säga så att jag är rädd för de som inte har några ben alls. Eller de som har mer än 4. Så att jag är ju inte rädd för liksom hundar och katter och sköldpaddor och tvättbjörnar. Som jag såg när jag var i Miami nu så såg jag tvättbjörnar så det var så satt. Men alltså sådana där vanliga djur är jag inte rädd för. Men ormar, typ spindlar, alltså spindlar är det värsta jag vet. Kackelacker, tusenfotingar, alltså allt sånt är jag rädd för och tycker det är så äckligt. Det enda jag typ kanske inte är rädd för, som inte har några ben, det är typ sniglar. Jag hjälper dem typ över gatan och har gjort sig jag var liten. Men, nej, kryp och sånt, det är jag rädd för. För man vet inte riktigt vart de tar vägen. De är snabba och man ser inte riktigt, man hänger inte med. Nej, usch. Så inte alla djur, men kryp. I lucka nummer 10 så har vi topcoat till nagellacket. Alltså, det är superviktigt att använda. För att nagellacket håller mycket, mycket bättre med ett topcoat. Också sånt där som man kanske inte tänker på att köpa, men som är jäkligt bra att ha om man vill att det ska hålla bättre och ge lite mer glans till nagellacket. Nästa fördom är att någon tror, jag vet inte om det är en fördom, att jag planerar någon plastikoperation. Det är inte riktigt en fördom, va? Jag gör i alla fall inte det, men vi tar nästa. Att du aldrig skulle äta chips utan dipp. Och ska jag vara helt ärlig, alltså jag är typ ingen chipsmänniska. Jag kan tycka att chips är jättegott så här någon gång om året. Men det är väldigt sällan jag skulle typ gå och köpa en chipspåse. Om jag inte ska ha lite snack som vi har folk över typ. Men om jag äter chips, vilket jag gör väldigt sällan. Men om när det händer, då har jag väldigt gärna dipp till. Jag kan ta chips utan dipp, men skulle jag köpa chips och dipp till typ en film, då måste jag ha dipp. Så att ja, den stämmer. Lucka nummer 11 är vi på, va? Ah! En nagellack!
nagelfil. Men gud, den kändes typ... Den känns väldigt fin när man tar på den. Men när man börjar fila så filar den. Alltså det känns typ inte som att den ska göra det. För att den är nästan helt slät. Men när man väl börjar fila så filar det. Och ändå har jag akryl. Wow, vad coolt. Nästa fördom är att jag är väldigt blyg. Ja, jag är faktiskt det. Jag är jätteblyg. Jag är alltid framåt och pratar med folk, men jag har typ så här, om inte personen hälsar på mig först så är jag väldigt, jag tycker det är jobbigt att gå fram först för att jag är blyg. Så att det är aldrig att jag typ, jag vill egentligen hälsa på alla och prata med alla, men jag vågar typ inte. Däremot om någon kommer fram till mig, då är det liksom, då är det inga problem och då släpper det. Men just så här att bara gå fram till någon, eller bara att fråga något på stan, typ fråga efter vägen, eller om typ jag vill ha mer salt på min mat på restaurang, så kan jag tycka att det är jobbigt att fråga efter salt. Alltså på den nivån är det. Och jag kan liksom inte ringa och boka en läkartid. Alltså så här, fast det är en helt annan historia, för jag är väldigt svårt att prata i telefon. Men jag är generellt sett väldigt blyg. Sen om man känner mig eller om jag har druckit lite, då är det absolut inte samma sak. Men generellt sett, och speciellt om jag är själv, så är jag väldigt, väldigt blyg. Till en början. Tills ni hälsar på mig, då är jag inte blyg längre. Det är okej kanske lite, men det släpper. Okej, nästa lucka är lucka nummer 12. Da-da-da-da! Jag vill hela tiden visa här borta, men det är ju här. En sminksvamp skulle jag faktiskt aldrig klara mig utan. Det är det enda jag applicerar min foundation och min concealer med. Och de går alltid åt för att de blir så äckliga fort. Så att, alltid bra med extra. Vi är redan inne på Lucia, hörni. Nummer 13 har vi här. Gud, jag typ önskar att det var Lucia nu. Nej, men alltså så mysigt. Alltså november, det är det första månaden på året. December är ändå mysigt. För då är det så här första advent, andra advent, ja, men som jag sa förut. Det är alltså, november är så jäkla onödig. Folk som säger så här, hösten är så mysig. Nej, den är inte det. Den är jättemysig när det är fint väder, men det är aldrig det. I lucka nummer 13 så kommer det en ögonbrynsnoppare. Eller en pinsett som vissa säger, jag säger ögonbrynsnoppare. En pinsett. Och det är också en sak som man aldrig kan få mycket av. Jag menar, de här försvinner hela tiden för mig. Och jag använder det liksom dagligen. Jag nopprar faktiskt mina ögonbryn varje gång jag sminkar mig. Och jag använder den till att sätta mina lösfransar. Och sådär. Så att det här är toppen. Jag tänker att vi kör på lucka nummer 14 direkt. Och den är här uppe i hörnet. Oh my god! Det är sånt här blotting paper. Har ni hört om det? Sån här papper som man kan ha i väskan och så om man blir, vad heter det? Glansig typ, alltså flottig i ansiktet, så kan man ta ett sånt papper och ta bort, istället för att typ pudra på och bli helt kakig, så kan man ta blotting paper och trycka mot ansiktet, så försvinner det olja från ansiktet. Gud vad nice, jag har aldrig testat det här. Jag har velat testa det så många gånger. Det är som ett block liksom. Med blotting papers. Gud vad smart att ha i väskan. Det här ska bli så kul att testa. Det är 100 stycken i den här. Alltså hur bra. Så man kan bara ha i väskan, så har du 100 papper. Som du kan ta bort glansen under dagen. Istället för att pudra på. Oh my god, så nice. Nästa fördom då. Att du tycker att utsidan är viktigast. Nej, verkligen inte. Alltså nej. Jag älskar smink och jag älskar hår och jag älskar kläder. Jag älskar skönhet, alltså allt som har med det att göra. Jag läste ju makeupartist och hårstylist i gymnasiet. Jag har alltid varit intresserad av utsidan på mig själv. Men alltså för andra, och det är heller inte så här att jag inte går osminkad, eller att jag inte går med skitigt hår, eller att jag inte kan gå till affären i liksom mjukisbyxor och liksom sådär. Alltså nej, jag skulle kunna gå till affären i ansiktsmask. Alltså jag skulle inte bry mig. Jag tycker bara att det är kul. Och för andra, alltså jag kunde faktiskt inte bry mig mindre om andras utseenden. Såklart att jag tycker det är jättekul när mina vänner känner sig fina, eller när folk känner sig fina. Gud!
Men jag, det är inte så att jag tänker på det. Alltså jag kan säga så här. Kanske lite, nej men nu kanske jag är lite taskig, men om ni hade sett killar jag har träffat genom åren, många utav dem, då skulle ni inte, eller du som trodde det här, då skulle inte du tro det om mig längre. Jag är snarare en person som, jag har väldigt svårt att typ säga så här, av bara en bild. Typ om vi tänker killar då. Säg att jag var singel, jag var inte upp med Gustav. Och jag ville ragga lite på killar. Vi var leker med tanken. Jag skulle typ aldrig kunna ha Tinder. För att jag kan inte tycka att en kille typ är snygg. Alltså vissa ser ju, ja men det är klart att jag tycker att vissa ser bra ut. Men jag har svårt att liksom tycka att någon är snygg av bara en bild. Jag vill liksom lära känna killen. Och sen så, jag kan tycka att en kille är ganska, ja men inte min smak från början. Men sen när jag lär känna honom och han är jätteskön och jättesnäll, då tycker jag att han är finast i världen. Så att jag är absolut inte för utsida. Jag är snarare mer för insida. Men jag tycker att det är väldigt, väldigt kul med skönhet och kläder och allt sånt där. Alltså det är kul. Men jag skulle till och med kunna gå ut på krogen och sminka liksom. Jag skulle inte bry mig. Gud, vilken lucka är vi på? 15! Varför är det alltid lite roligare att öppna stora grejer? Det är ju samma sak när man får paket. Innehållet kanske inte är bättre än något annat, men det är på något sätt lite mer spännande. Nej men alltså, gud hörni. Åh, vad nostalgi. Jag hade alltid en sån här när jag gick i typ högstadiet. Wow, vad kul. Det här, hörni. Det här är ett verktyg. För håret. Jag lägger in en bild på en frisyr som har gjort så här. Alltså det är så kul. Gud, jag har inte tänkt på att såna här ens finns förrän jag såg den nu. Så himla nostalgiskt. Vi kör på en till fördom hörni. Och nästa är... Det kanske inte är så kul. Vi kan köra två i rad. Det var att jag älskar surt godis. Att någon verkligen tror att jag verkligen älskar surt godis. Alltså verkligen älskar. Jag hatar inte surt godis, men nästan. Jag tycker typ att surt godis ger en lite typ obehaglig känsla. Det är jobbigt att äta surt godis. Det här tror jag att många tror, så att jag ville verkligen, verkligen, verkligen ta upp den här. För att det börjar bli lite jobbigt för mig, för jag vill inte att folk ska tro det här. Och jag trodde typ... jag vet inte vad jag trodde. Men den här personen har i alla fall skrivit att Gustav betalar det du vill ha. Och att du utnyttjar Gustav för hans pengar, var det någon annan som skrev, så jag satte ihop dem. Men typ så här att folk tror att jag bara glider på ett bananskal och Gustav betalar mina saker. Och så är det absolut inte, ni får inte tro det. Jag kan tänka mig att folk tror det på grund av att han åker till sitt företag varje liksom, måndag till fredag, 7-4. Han jobbar väldigt hårt, han lägger upp väldigt mycket om det på Instagram och visar att han arbetar, han är skitduktig och han älskar sitt företag. Alltså jag är så imponerad av honom. Men jag lever inte för hans pengar, utan mina resor och mina kläder och mina, alltså vad jag än gör, det är för mina pengar. Alltså jag tjänar egna pengar. Jag tar ut egen lön och det är den lönen jag lever för. Så att det är inte han som betalar mina saker. För att jag kan tänka mig att vissa kanske tänker såhär, men Johanna jobbar inte. Men jag jobbar faktiskt med YouTube och Instagram. Och jag ska säga att jag drar in mer pengar på vårat gemensamma företag med YouTube och Instagram än vad han gör. För att jag jobbar mer med det. Men jag kan tänka mig att det enda man ser är ju det när vi hittar på saker, videos och, eller typ på Instagram. Alltså, jag lägger verkligen inte ofta upp typ när jag sitter med mejlen en hel dag eller när jag går på möten eller när jag redigerar en video eller liksom så här. Jag lägger inte upp det, så jag kan tänka mig att det är därför folk tänker att hon jobbar aldrig, för att det enda hon gör är att glida runt. Men det är verkligen inte så, utan det ligger mycket, mycket jobb bakom. Och trots att Gustav är superduktig, alltså han ska verkligen ha det, han är jätteduktig och en stor förebild för mig när det kommer till företag och jobb och sådär. Men jag tjänar mina egna pengar. Alltså jag glider inte runt på hans pengar. Åker jag till mataffären så betalar jag. Åker han till mataffären betalar han. Alltså så. Och vi kan ju bjuda varandra på saker. Men alltså mina resor och liksom såna här dyrare grejer. Det är klart att jag betalar det själv. Det är inte han som står för det.
Jag utnyttjar verkligen inte honom för hans pengar. Och det är inte heller han som betalar allt jag pekar på. Utan det gör jag själv. Så jag vill bara säga det. Ni får verkligen inte tro det. Så tråkigt. Men nej. Jag har mina egna pengar och han hans. Ja. Så är det. Bara vill få det klart. I lucka nummer 16 så är det en lip liner. Gud, det var så länge sedan jag hade det. Jag använde alltid lip liner förr. Men sen så nu har jag typ bara använt läppbalsam så himla länge. Så jag har typ ingen läpppenna som är fräsch. Så det här var svinkul. Åh jäklar vad fin den var. Oj vad mycket färg den gav. Så himla fin färg och det är en sån här krämig läpppenna. Det älskar jag för jag kan tycka att såna här vanliga pennor blir lite torra. I lucka nummer 17 så har vi... vad är det här? I lucka nummer 17 så har vi två stycken tomma burkar. Jag kan tänka mig att det är, eller jag använder såna här burkar till att lägga i produkter typ om jag ska resa med handbagage eller inte vill ha lika mycket med mig. Så kan man typ lägga i en hårinpackning i den, man kan ha shampoo, balsam, om du har någon hårkräm. Nu var det bara saker till håret. Men du kan också lägga i lite av din dagkräm om du inte vill ha med hela dagkrämen. Så att sånt här är alltid bra att ha hemma. Nästa fördom någon har om mig är att jag hatar Värmland och aldrig skulle kunna tänka mig att flytta tillbaka. Jag skulle typ aldrig kunna tänka mig att flytta tillbaka till Säffle. Om jag får bestämma själv, om jag har möjligheten att inte behöva göra det, så skulle jag själv inte välja att flytta tillbaka till Säffle. Och det är mest på grund av att, alltså jag har såklart bra stunder och bra tider från Säffle, men majoriteten av tiden så det är, jag har inte superbra minnen liksom. Och jag har heller inte så många vänner kvar där, för att de flesta jag umgås med eller umgås med har flyttat därifrån, de bor till Karlstad eller någon annanstans. Så att jag har liksom inte så mycket kvar där att hämta. Men det är ingenting emot att jag är emot Värmland på något sätt. Men jag skulle till exempel kanske inte ha något problem att flytta till Karlstad. Nu har jag inga planer på att göra det, eller jag vet inte varför jag skulle göra det. Men jag har liksom ingenting emot Värmland. Älskar Värmland. Alltså, älskar. Jag är typ ledsen över att min värmländska har försvunnit lite. För att älskar värmländska, älskar värmlänningar, älskar Värmland. Bästa stället åka hem på. Och vi har också en sommarstuga där. Den kommer jag liksom vilja kvar resten av mitt liv. Så att jag vill alltid ha liksom mina rötter där från Värmland. Och det är jag jättestolt över. Men flytta tillbaka till just Säffle. Jag hoppas inte att jag kommer behöva göra det. Lucka nummer 18. En scrunchie. Och jag sa ju innan typ att jag aldrig skulle använda någon annan tops än de vi hade innan. Och jag ska säga att det enda undantaget är scrunchies. För att de är inte heller så hårda som andra. Och jag tycker att det typ blir en fin accessoar. Den där andra topsen är kanske inte lika snygg. Men jag älskar scrunchies. Jag tycker det är jättefint. Och som sagt, de blir inte så hårda som en vanlig sån här liten svart tight tops. Gud, alltså jag måste säga att hittills är jättebra kalender. Alltså det är verkligen så här en beautykalender som har alla så här bra saker. Alltså ni vet så här saker som är svinbra att ha, men som man kanske inte alltid tänker på att köpa eller tycker det är tråkigt att köpa. Förstår ni hur jag menar? Vi ska snart öppna en lucka till, men först ska jag läsa en till fördom om mig. Du verkar bara vilja visa det perfekta i ditt flöde på Instagram, eftersom att alla bilder är så fina. Gud, jag måste typ nysa. Åh, vad jobbigt är när man vill nysa, men det går liksom inte. Varför mitt flöde på Instagram är perfekt. Det är bara för att jag har fått sånt himla intresse av typ fota och redigera. Jag tycker det är så himla kul. Och jag tycker att det är kul att få liksom ett fint flöde. Det är ett intresse liksom. Plus att det är väldigt bra för företag som jag samarbetar med. Att de får fina bilder och liksom sådär. Men sen så försöker jag verkligen vara personlig i min Insta-story. Det är det jag typ tycker är så bra med Instagram. Att även fast du har ett perfekt flöde så kan man få se liksom verkligheten på Insta-story. Så att flödet blir lite mer... ja, men jag håller mitt intresse med foto och redigering. Det blir bra för företagen. Och det ser bra ut liksom. För att jag... på något sätt så säljer jag ändå in mig själv.
som varumärke liksom, om ett företag går in på min Instagram. Men sen att jag på Instastory kan vara osminkad, kan vara senorig, kan rapa. Varför skulle jag rapa? Men förstår ni vad jag menar? Att man liksom mer kan visa det riktiga livet där istället. Så att jag vill liksom inte egentligen ha ett perfekt flöde och att folk ska tro att det är så. Utan mer kunna liksom kanske få lite inspiration eller liksom sådär från mitt flöde. Och sen att vi ses på riktigt på Instastory. Fattar ni vad jag menar då? Jag hoppas det. Det är så jag har tänkt i alla fall. Men nu efter de här fördomarna, då känner jag dock att jag kanske behöver bli ännu mer personlig på Instastory. Och här. Så att ni liksom får, ni få som har fel uppfattning får rätt uppfattning. Nästa lucka är lucka nummer 19. Den har vi här. Det är ett till nagellack som heter Puppy Love. Och det är ett ljusrosa nagellack. Gud, jag kan tänka mig att det här är jättefint och bara typ lägga ett lager av. Så att man ändå ser sin egen vita kant. Men att nageln blir så här härligt ljusrosa. I nummer 20 så har vi... Gud, vad är det här? Cleansing brush. Jag vet inte hur jag ska uttala mig. Men det är liksom som ett handtag på baksidan så att du lätt kan hålla i den. Eller så, eller hur du vill. Jag skulle nog ha gjort typ så. Och sen så tar du din rengöring i ansiktet. Tar den här och använder den. Så att du liksom mer rengör på djupet. Gud vad häftigt, jag har aldrig sett något sånt här smidigt någon gång. Alltså istället för att bara tvätta med händerna då. Så har den här små piggar här. Och när det är såna här piggar. Då ökar det ju blodcirkulationen i ansiktet. Du får bort sminket bättre. Gud vilken häftig grej. I lucka nummer 21 så har vi ett Lip Crayon Velvet Matte. Också så himla fin färg. Alltså gud, den här läpppennan och det här matta. Det här ska jag säga, det är liksom inte ett sånt matt liquid lipstick. Utan den är bara matt. Vilket gör att det inte blir så torrt. De här kommer passa så fint ihop att ha den läpppennan och sen den här. Gud vad härlig den var. Lucka nummer 22 har vi här uppe. Och det är också en sån här stor lucka. Och i den så får man... Åh, en sheet mask! Serum Infused Biocellulose Sheet Mask. Instant Moisture for Soft Skin. Så det är alltså en fuktmask. Jag älskar typ om man åker ett långflyg. Och ha med sig typ lite makeup-rengöring. Och sen ta på sig en sån här fuktmask innan man går av flyget. Man blir så himla torr. Men också nu på vintern. Alltså jag är så torr när det här vädret är utanför. Så att, gud, så nice. Det är ju en sån här, som ett extra ansikte man får på. Lucka nummer 23. Torrschampo. Som ger volym. Och torrschampo är ju alltid bra att ha. Jag tvättar faktiskt mitt hår med shampoo balsam en till två gånger i veckan. Jag får inte superfettigt hår, men ibland så kan det vara super att ha torrschampo den sista dagen. Och sen ibland kan jag bara använda torrschampo bara för att få lite extra volym, för att mitt hår ligger väldigt platt. Och för att få upp det lite. Och jag har väldigt så här fina, tunna hårstrån. Så att för att få upp det lite och inte få det lika glatt typ, så brukar jag använda torrschampo i hårbotten. Så nice. Och jag gillar också när det är såna här mindre förpackningar. Det är ju skitbra med stora om det är en produkt man gillar. Men just när man typ åker iväg eller såna här grejer som man kanske vill ha i väskan, då är det väldigt nice med såna här små. Oh, gud! Gud vad gott det luktar. Mm. Det luktar så gott. En till fördom är att du inte vågar stå upp för vad du tycker och tänker. Att du är för snäll helt enkelt. Stämmer ganska bra. Alltså om det är någon som gör något väldigt väldigt fel, så är det klart att jag skulle säga det. Eller om någon typ skulle vara taskig mot en familjemedlem eller liksom så här, jag kommer säga det. Som sagt, som jag sa i början av videon, jag kan vara dryg. Men på grund av också att jag är lite blyg, att jag är lite osäker och har dåligt självförtroende och så vidare, så är det nog många gånger som jag inte riktigt
vågar stå upp för vad jag egentligen tycker. Fast jag gör det också. Alltså jag skulle nog säga att det är 50-50 beroende på situation. Men i alla situationer så vågar inte jag stå upp för vad jag tycker. Och i andra situationer så kanske jag den som står upp mest för vad jag tycker. Gud, jag kände att jag sa en grej och så ändrade jag till en annan. Men ja, med närmare eftertanke så är det väldigt ofta jag säger också. Ja, det beror nog på då. Vad, om det är värt att argumentera om eller inte, typ. Kanske. Det är nog lite både och. Hörrni, tiden är kommen. Det är julafton. Vi äter julmat, vi dricker glögg. Det är julaftons morgon. Och du ska öppna din sista lucka i adventskalendern från Kix. Och i sista luckan så hittar vi en eyeliner. Den verkar väldigt, väldigt enkel att måla med. Bra avslut, hörni. Och det var det sista från kalendern. Alltså jag måste säga att jäklar vilken bra kalender de har fått ihop i år. Verkligen så här bra saker. Saker man behöver, saker som ofta tar slut, försvinner. Alltså verkligen så här, det kändes inte som att det var något onödigt. Eller liksom något som inte var genomtänkt, utan det kändes som en väldigt bra kalender. Och jag vill påminna er också om att i länken i beskrivningen så kan ni hitta till den här kalendern direkt. Det kostar 449 kronor. Men har ett värde på 1400 kronor. Och det är ju dags att köpa adventskalender nu. För att man börjar ju öppna den 1 december. Och det är inte jättelångt kvar. Typ 3 veckor. Exakt idag 3 veckor. Tusen tack Kix för att ni ville göra den här videon tillsammans med mig. Och tusen tack till er som har tittat och följt med mig hela videon. Jag hoppas att jag har gett er ett bra tips för adventskalender om ni inte redan har köpt den. Och jag hoppas också att vi har rätt ut lite fördomar om mig. Nu var det inte jättemånga som tyckte så här, för majoriteten tyckte annat. Alltså att jag verkade snäll och sådär. Men till de som kollade på videon och kanske tyckte samma sak eller trodde samma sak. Jag hoppas att ni kanske har mer förståelse eller har ändrat uppfattning. Jag vet inte. Men jag lovar att bli mer personlig och visa mer kanske av mig själv om jag inte har gjort det. Ja, glöm inte länken i beskrivningen så kommer ni direkt till kalendern och så ses vi i nästa video. Puss och kram, hejdå!